Åker Nilsen plockar upp den pucken. Oj, levererar fel. Fredrik Strömgren till Sebastian Borg som skickar den mot målen. Det är farligt, och det är mål! Det är mål! Det är Fabian Nilestedt som hugger på en retur. Och nu är 1-0 till hemmalaget Nybro Vikings efter 23 sekunder. Då var Nybros nolla mot Trojan spräckt här den här säsongen i Liljas Arena. Ja, det är den här formationen vi pratade om lite tidigare här. Komma i en mot en läge. Hansson skjuter en mål! Mål! Simon Hansson hittar en lucka på Viktor Ragnevall. Vi har 2-0 till hemmalaget Nybro. 6 minuter och 30 sekunder in i den andra perioden. Och vi får väl ändå säga att det är lite ologiskt sett till hur andra perioden har utspelat sig hittills. Det är Troja som har legat på, skapat långa anfall på Nybro. Robin Wengdahl med pucken. Skott i mål! Det är mål! Alfred Andersson som styr in skottet från Erik Lindström. Vi har 3-0 till Nybro. 22 sekunder efter. Ja. Ja, det är fint. Wengdahl som kommer in och samspel med Håkansson. Karlsson gör det bra, hänger med. Lindström för Nybro styr, skickar den mot mål. Det är mål! Det är styrning. Kalle Hult styr in 4-0 till Nybro. 14-4-29 in i den tredje perioden. Erik Lindström igen. Återigen en styrning, återigen ett skott av Erik Lindström, kaptenen som tittar upp innan han lägger iväg skottet. Han ser att Kalle Hult är där framme. Sjögren tillbaka till Olofsson. Till Sjögren, och det är mål! Det var det jag snackade om. Vi har reducerat 1-4 till Troja. 1-4 till Troja, ja. Ja. Ljungby. Ja, fint, fin ingång. Fint växelspel, och Sjögren hittar luckan mellan benen på Robin.